Boliden rapporterar ett bättre resultat än väntat om en minskning mot i fjol 3,2 miljarder mot väntade 2,6 samtidigt som omsättningen minskar med runt 800 miljoner till knappt 22 miljarder. Väntat där var en ökning. Välkommen till sändning säger jag till Mikael Staffas, vd på hon Boliden. pratar för fullt. Ja. Välkommen Mikael. Jag hör ingenting. Det verkar som att vi har lite problem med ljudet där. Nu hör du mig? Nu kom det. Bra. Väldigt kul att ha dig med oss, Mikael. Kan inte du, jag nämnde lite siffror där inledningsvis. Kan inte du börja med att berätta och ge din bild av hur kvartalet har sett ut? Det är väl bra. Nu har jag inte hört vad du har sagt så det kanske upprepar det hela. Men det har varit ett bra kvartal. Vi har haft ett bra kvartal om vi börjar med sånt som man inte pratar så mycket om. Vi har haft bra utveckling av säkerhetsstatistik. Vi har haft bra miljöprestanda. Vi har den lägsta sjukfrånvaron vi har haft sedan covid och så vidare. Vi har haft bra produktion egentligen genomgående. Våra stora projekt rullar på ett bra sätt. Och sen har vi då haft ett bra resultat och ett starkt kassaflöde. Så mycket positivt i kvartalet. Jag drar siffrorna igen då. Ett bättre resultat än väntat. Om en minskning mot i fjol 3,2 miljarder, väntat 2,6 och omsättningen minskade med runt 800 miljoner väntat av marknaden. Där var en ökning. Kan tänka mig att det är mycket som spelar in. Har du någon reflektion bara om varför det kan tänkas vara så att resultatet ökar och omsättningen, ökar mer än väntat i alla fall och omsättningen minskar då? Ja, alltså omsättningen i Boliden är ju en siffra som vi väldigt sällan pratar om och som inte spelar så stor roll. Det här handlar ju om vi till exempel köper in ett rikt koncentrat med mycket ädelmetaller till våra smältverk så går ju det allra mesta det bara rakt igenom och vi får betalt för när vi säljer men det är en ren inköpskostnad. Så en omsättning kan ju blåsas upp utav vilken typ av koncentrat vi köper. Det kan blåsas upp av högre metallpriser. Det där är en siffra vi inte tittar speciellt mycket på utan för oss är det viktigt vilken intjäning vi har ur det hela och det är det som syns i fria metaller och som syns i vår gruvproduktion. Så det är väl det angående omsättningen men som sagt vi har haft en bra intjäning och den intjäningen är ju bra. Den är sämre än förra året men då hade vi diverse försäkringsbitar till resultatet så det är ett bra resultat även jämfört med föregående år. Och hur går det i den för er viktiga Aitik-gruvan då? Där har det ju funnits en del utmaningar som rapporteras om. Nu rapporteras låga halter av koppar, en bottennivå med en god produktion. Eller tolkar det rätt? Vi har haft en väldigt god produktion, framförallt gråbergsproduktion. Det är ju så att man måste plocka på gråberg för att sen kunna plocka fram malmen och vi har legat lite efter vad det gäller gråbergsbrytning under tid. Nu har vi jobbat hårt med det och börjat komma bra ikapp. Det här är ju viktigt för produktionen de närmaste kvartalen så det ser bra ut. Under själva kvartalet så har vi fortfarande haft problem med dioriten, haft begränsningar för hur mycket vi kan ta in utav malm. Det här är ju någonting som är övergående. Det är kvar kanske några kvartal till. Och sen, så att produktionen totalt sett har varit bra vad det gäller malm i linje med vad jag har sagt. Sen har vi jättelåga halter, där är den lägsta halten vi har haft någonsin och ändå har vi så starkt resultat. Men det här är ju ett sätt som egentligen bara kan bli bättre när vi ska gå framåt. Och det har vi redan pratat om på vår kapitalmarknadsdag i mars om att halterna kommer att börja gå upp i Aitik redan till 26, kanske inte så mycket men lite grann, men framåt 27-28 så blir det tydligt bättre halter. Och ni upprepar även investeringsprognosen för helåret om 15,5 miljarder. Sänker dock volymprognosen för den återstartade zinkgruvan Tara på Irland, eller hur? Till 1,6 miljoner ton. Det var väl 0,2 miljoner lägre än vad ni tidigare kommunicerat. Vad händer där? Ja, det stämmer. Man kan säga att allting har gått bra i kvartalet. Däremot så har vi utmaningar i Tara. Tara är en återstartad gruva. Den är återstartad på lite annat sätt än vad den var när den opererade förut. Framförallt betydligt färre anställda på ett sätt som ska ge högre produktivitet och har gett högre produktivitet. Men vi är inte riktigt uppe i den produktivitet som vi hade räknat med där och därför klarar vi inte riktigt av produktionen på den nivån som vi hade tänkt oss. Så det är väl en arbetspost som vi får jobba vidare med i sammanhanget. Men i övrigt så återupprepar vi alla våra guidningar från tidigare.
Lite bredare då, du var inne på metallpriserna innan. Det händer ju en hel del i världen och på råvarumarknaden. Hur skulle du säga att det bidrar på olika sätt? Vi har ju sett högre priser på koppar och zink, men även guld och silver. Hur stor del av er verksamhet är det mot andra metaller? Ja, det bästa sättet, man kan mäta andel av verksamhet på olika sätt, men vi brukar titta på våra känsligheter och då är det ju zink och koppar som är våra viktigaste metaller. Och sen kommer som 3 och 4 guld och silver och de är ungefär hälften så viktiga som koppar och zink om man ska ta en storleksordning på det hela. Och vad det gäller det där paketet så har egentligen alltihopa gått bra här under kvartalet och det hjälper ju oss naturligtvis med vinsten av att det går upp allmänt. Och sen är det så att i vår redovisningsmodell, vi lever i en värld där man håller på med en massa preliminärprissättningar och så småningom en definitivprissättning som ligger långt fram i tiden. Och det gör att för oss så är balansdagspriserna viktigare än snittpriserna och vi hade en situation där priserna ökade under hela kvartalet och slutade på en hög nivå den 30 september och det där hjälper ju oss i vårt resultat rejält. Och så har det ju varit ett stort fokus på tullar, handelsavtal, framförallt på det om jordartsmetaller mellan Kina och USA. Även EU har infört ståltullar, USA på aluminium och nu så håller ju USA på att utreda import av kritiska mineraler. Hur påverkar ni i allt detta när kritiska råvaror och metaller hamnar i kläm på det här sättet? Ja, det där är ju en lång bit. Jag har sagt flera gånger bara så ta det först att den direkta påverkan av tullar i USA på oss är i princip noll. Vi säljer ingenting i USA och det påverkar oss ganska lite. Men den indirekta effekten som det nu pratar om finns ju där om det här ändrar handelsmönster, om det ändrar den allmänna tillväxten och så vidare. Det kan ju vara både negativt men det kan även vara positivt för företag som Boliden i och med att och vi märker kanske lite av det redan nu. I och med att Europa är så starkt beroende av import från andra delar av världen så börjar det dyka upp en viss så kallad försörjningsriskmedvetenhet bland våra kunder eller bland våra potentiella kunder där man har ett visst intresse av att ha mer Boliden i sin försörjningskedja än till exempel metaller som kommer från andra världsdelar. Och det där hjälper ju oss på något sätt. Det är ju ingen stor peng på det idag, kanske ingen peng alls, men någonstans vid ett politiskt osäker värld så är det ju inte dumt att vara den dominerande metallleverantören i en världsdel som har kroniskt underskott på metall. Och jag kan ju säga att det pratas mycket om de här kritiska jordartsmetallerna och de är ju kritiska just nu eftersom de inte riktigt finns. Men om det inte hade funnits koppar så kan jag tala om det vad som hade varit riktigt kritiskt i världen. Det är klart att det är koppar och det är zink och det är nickel och bly som är de här industrimetallerna som får ekonomin att fungera. De finns ju då en fungerande handel runt och därför blir det inte lika mycket diskussion runt det hela som jordartsmetallerna som är väldigt små volymer för ett gruvföretag. Egentligen ganska ointressanta för även om man skulle vara stor på jordartsmetaller så är man liten totalt sett ändå. Mm. Intressant. Som du nämnt och beskriver i rapporten så har ni ju ett betydande kassaflöde, 2,3 miljarder. Trots stora investeringar nu då på gång, främst i Bolidenområdet, Odda och Rönnskär. Hur planerar ni framåt? Hur kommer ni prioritera och investera? Ja, exakt hur vi kommer prioritera och så vidare och hur det kommer att se ut för 26 det kommer vi återkomma till i början på december där vi har en genomgång och en guidningssession runt det. Men generellt sett så är det ju så att vi har presenterat på kapitalmarknadsdag, vi presenterade 8 stycken som jag kallade optioner, alltså möjliga projekt som vi inte behöver göra ett enda av dem, de är inte tvingande. Och vi tycker att den där portföljen ser rätt bra ut. Det finns något projekt som är väldigt spännande på smältverkssidan och en hel uppsjö med projekt på gruvsidan, både kopplade till klassiska basmetaller och även vissa projekt kopplade till ädelmetaller. Och vi jobbar vidare egentligen på alla de här projekten och så får vi se vilka som kommer fram och som kan klättra över alla de krav vi har för att dra igång nya projekt. Ja, spännande. Det verkar ju som att ni har en hel del medvind i en del omvärldsfaktorer som kanske är svåra att styra över. Men beskriver alltså en större stabilitet. Förbereder ni då
på något sätt inför kanske volatila metallpriser och svagare dollar? Eller hur ser du på framtiden och konjunkturen? Ja, alltså nummer ett så ser jag väl i och för sig ganska starkt ut vad det gäller konjunkturen både just nu och lite grann i närtid. Vi ser en ganska bra efterfrågan. Men din viktiga fråga är hur förbereder vi oss för att klara av också regniga dagar? Och det där är ju en grundbult i allt det vi har, och det är både kopplat till hur vi har vår finansiella planering, hur vi positionerar vår balansräkning, hur vi använder hedgeinstrument och så vidare, som alltihopa är kopplat till hur vi ska hantera dåliga dagar. För vi vet att rätt vad det är så kommer det en riktig krasch, en riktig Lehman-krasch runt det här, och då blir det svettigt. Men vi känner att vi har en god beredskap runt det i hur vi arbetar. Så att ja, det kommer bli jobbigt, men jag tror det kanske blir mindre jobbigt för oss än för många andra. Ni räknar alltså med det? Ja, alltså vi har inte räknat med att det ska bli det, men vi förbereder oss för det. Vi har köpt ett paraply, men vi hoppas att slippa använda det. Det hoppas vi på. Stort tack Mikael Staffas för att du var med här och kommenterade kvartalet. Tack så mycket själv.